kommer till semifinalen här i VM i frustrerad femmånaders bebis. Hur känns det idag? Går det framåt tycker du? Ja, sådär ja. Tackling. Det är en tackling. Det går framåt där väl? På ditt eget lilla sätt. Ja, kolla. Nu har du positionen. Parter. Ja. Vi får återkomma om detta.